Tjena Sebbe och välkomna till en liten uppdatering och infovideo. Framförallt handlar det om att vi inte har laddat upp någonting på ett tag. Vilket är, sorry, förlåt för det. Det är ju, jag vet fan vad ni tycker om det, men alltså, jag tycker att det är kul att ladda upp. Men vårt internet har krånglat lite på sista tiden, vilket, ja, det är inte så bra helt enkelt. Dock tänker jag försöka ladda upp en video nu. Jag tänker försöka komprimera den i datorn först, så att det blir mindre fil att ladda upp. Så kommer det inte ta lika lång tid. Men ja, det är i princip allt jag vill säga. Nej, men det är lite grejer till. Och det är att nu på jullovet, som kommer om ganska lång tid, men det kommer ändå, hoppas jag. På jullovet så kommer Vic och Hugo, om allt går som det ska, så kommer vi tre dra iväg till mitt sommarställe, trots att det är jul, och lana där lite i en vecka ungefär. Och det är ganska stor chans att det kommer upp en, eller att vi kommer hålla en livestream någon av dagarna vi är där. Och ja, det är ju kul och så. Och nej, fick du grejerna ofta? Så, sådär. Det där var lite intens. Ska vi se. Där kan vi ta på oss. Sådär, nu kan vi ha diamond sword och iron sword ifall vi vill det. Ja, i alla fall. Jag måste koncentrera mig nu. Så det kommer väl antagligen komma upp en livestream då. Någon gång på den tiden, ifall internetet vi har där klarar av det. För vi har köpt dit ett helt okej internet, som definitivt lär klara av spelet, om ingenting går väldigt snett. Så om det klarar, där inne ser jag ett namn, ja. Just det. Om det inte klarar spelet så blir det ingen kul LAN, men det ska göra det. Och ja, allting ska gå bra. Och om allting går bra så ska vi försöka livestreama, men det kommer komma upp en infovideo kanske en eller två dagar innan i så fall, ifall det blir en livestream. Shit, den där var bra. Det där var nära ögat. Shit. I alla fall. En iron chestplate. Ofta, jag såg inte att den hade det. I alla fall. Så håll tummarna för att allting går vägen för oss, och allting lär gå bra. Nej fan, det där var fulaste pilen i halva helvetet. Ja, så hoppas på en livestream. Om ni tycker om våra videos, så ska vi se till att det blir den också. Inte parkour min starka sida här. Nej, men vad fan, jävla skit. Aj. Jag önskar att jag hade ett fishing rod. Och där nere ser jag att det är fler namn nu. Jag gissar att ni inte ser det i videon, för videokvaliteten är inte riktigt som jag ser det. Ja, fan. Okej, du, jag vill ha dina byxor tror jag. Eller, nej, jag har redan iron byxor. Men jag vill dö. Du hade inte så jävla mycket liv, det kan man knappt säga. Oj. Jag gör faktiskt lite, oj, lite till flyttestil här. För att det är bra. Ska kolla, kan jag hoppa ner här utan att skadas allt för mycket? Så. Aj. Men om det här är någon bra. Ska vara riktigt försiktig här. Jag har tagit det riktigt risky förut. Jaha, oj. Måste komma dit. Nej, men vad fan. Hur kommer man dit då? Är det in här kanske? Antagligen. Ja, så en våning ovanför också. Fan jobbigt. Här. Du dör, du dör, du dör, du dör, du dör. Det här kan bli mycket snabbare game än jag trodde. Och det är rätt skönt med infovideos. Jag vill inte ha för långa infovideos. För det är inget kul att kolla på. Inte ens, jag vill inte ha särskilt långa videos heller. Alltså, de som är vanliga videos. Jag borde fan, jag är diamond svär nu. Har inte tänkt på det. Men jag får till exempel Solar Frost, där går det att få riktigt snabba games. Så jag försöker spela in Solar Frost så mycket som möjligt. Jag har två stycken 4-5 minuters videos på den banan nu.
i min dator, vilket gör att det kommer komma upp en del Solarfrost helt enkelt. Och ja, jag hoppas ni tycker om Solarfrost. Om ni inte gör det, säg det liksom. Om ni inte vill ha SG, jag vet inte fan, så får ni dislika videon, jag vet inte. Men dislika helst inte. Jag blir ledsen. Nu är den här banan snart klart. Banan snart klart. Det är typ den sämsta meningen jag har formulerat i hela mitt liv. Ska vi se. Och jag ställer mig väldigt så här intryckt mot den här. Det var rätt dumt. Okej, okay, ingen här. Då kan jag göra lite pilar. Sådär, då har vi 32 pilar. Nice. Ska vi se om det finns någon liten keys vi kan ta här. Eller en fis. Jag vet inte fan. Om man rimmar som en morot. Carrot, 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 carrot. Oj. Vart finns det folk då? Tess, jag måste hitta någon att döda. Jag önskar nästan att det var som det är i hardcore games. Att man liksom klickar med en kompass. Och så bara zim, zim, zim. Och så zim, zim, zim. Och så zim, zim, zim. Oh, shit. Jag gillar fan inte det här med att man håller in i kontroll. För i alla fall på SK så laggar man ju tillbaka hela tiden om man har hållit in i kontroll för länge. När man springer. Vilket inte är så nice. Nu livade någon, eller? Ja. Eller så dog den bara att blixten var utom räckhåll. Alltså borde det vara typ i andra änden mappen. Ja, andra änden av mappen. Jag kanske ska stanna i mitten. För jag är inte särskilt intresserad av refillen. Jag har typ så bra armor jag vill ha förutom boots. Jag har diamondsvärd och mycket flintestil och mycket pilar och pilbåg och allt det där. Så jag klarar mig rätt bra på grejerna jag har. Men antagligen så det lär komma in någon till mitten. När som helst nu. Om, eller alltså, jag vet inte. Folk kanske inte är snubbiga längre. För det känns som att alltid är noobs man möter i deathmatch. Varför man typ tar ut alla bra från början. För att de tar samma route som en själv typ. Här ligger så här, The Holy Stensvärd. Oh, fan. The Holy Stensvärd. Det är den nya Harry Potter-filmen. Vad fan hände med Harry Potter? Just det tog slut. Fan vad dum jag. Som ni säkert vet. Men jag vet fan. Åh, vad ska jag hitta på när jag står här? Jag kan teabagga lite. Ja, där borta. Åh, nej, jag vill inte dö nu. Snyggt. Jävligt snyggt att med det här, alltså. Båda är jävligt bra på pilbåge. Nice. Jävligt nice faktiskt. Okej, jag har fått in en del skott på er nu. Jag kanske borde gå till attack. Varför har jag ingen fishing rod? Det är fett synd. Åh, shit. Shit, du slår typ jävlar. Jävlar. Hacks. Ganska hacks alltså. Och så fan äta guldäpple ifall det kommer någon mer nu. Shit pommes frites. Det där var ganska så hacks. Eller så var det jag som var sjukt dålig för att jag var lite smånervös. Men det kändes ärligt talat som hacks. Uff. Jag hatar hacks. Det finns inga värre. Men hörni, vill ni inte slåss? Hallå. Det här kan nog bli ett ganska långt avsnitt ändå. Fan, jag ska kolla hur lång tid det har gått. Time left. Det har gått snart 10 minuter. Så vi får hoppas att det kommer någon här. Så det, jag vill inte ha längre än typ så här 12 minuter. Då tycker jag att det har blivit lite för långt. Men ja, ni förstår ju att jag stannar i mitten för att jag väntar på folk här. Jag skulle kunna ta med armor. Fast det är lite läskigt när man inte är ett team. Jag och Hugo gjorde så. Det var fan jobbigt då också. Läskigt. Åh, här äntligen. Här kommer vårt lilla sista lamm. Åh, det är två lamm. Det är två små lamm i skogen. Ska vi se. Små pojkar eller flickor. Jag blir så ledsen när det där händer. Det är en ny låt. Jag borde fan släppa den på DVD. Alltså inte släppa fisen utan släppa DVD:n. Hallå, seriöst, kom. Fan, vad, ni är team. Ni kan typ ta mig, seriöst. Ni har fan bra grejer också. Varför splittrar ni på er också? Så jävla dumt. Okej, så att det inte är särskilt bra. Nej, antagligen inte. Så där fick ni ena. Nu är det bara en andra kvar. Och jag kan försöka ta den innan deathmatch. Så blir det jävligt nice. Men jag gissar att den, om de Skype-teamade så har jag antagligen den ena sagt så här. Ja, men fan, han har bra grejer. Han är bra. Han tog mig utan att jag slog honom någon enda gång liksom. Fan, vi
gå inte på honom. Spring iväg och vänta på att den andra tar honom i deathmatch. Shit. Ät en taco. Vad fan, jag vet inte fan. Jag vad du vill. Vad fan är den sista? Hoppas det sista går och bara YOLO. Att man kan inte se den time left, fan. Nu kommer det i alla fall bli deathmatch. Och det kommer bli en deathmatch som är fett godis. Nej, men den här deathmatchen lär bli ganska lätt. Jag vet ju att den ena har sådär grejer. En iron chestplate och lite guldhelmet och sånt, vilket i och för sig är bra, men resten var inte så bra. Det här är en vanlig combo av armor med iron grejer förutom boots och helmet som är what? Åh, bountad, okej. Du fick bounty på det, ja. Det var, ja, det är klart, det är väl 2010 antagligen. Ja, okej, det var sjukt dåligt. Okej, vänta, jag kommer antagligen behöva gå och öppna en dörr snart. Ska jag bara ta den här. Ska vi ta den andra också. Ja, jag lagar fast. Nice. Okej, hej då. Så, tack för att ni kollade på den med. Gilla videon. Hej då.